You heard it? Yep. Om det är någonting som ska ändras eller fixas, får du säga till om du tror att jag kan göra något bättre. Du är lite sned i antingen upp med vänster eller ner med höger lite. Bättre? Ja. Glöm inte benen. Hä? Glöm inte benen. Och magen. Magen. Wow. Good. Wolverine! Was that a little post down? I'm gonna be here first. Ja, just det. Gör min pose. Vad är det? Vilken är din? Arnold. Hä? Arnold. It's the Arnold. Hade du benen då? Tönt. Och sen får du göra min tjejpose. Vilken då är den? Den du visar mig. I'm fine. Boom. Lite robot också. Yeah.